lite stilig nu när man hänger med Oliver Castellano. I den här videon får ni följa med på en resa där vi byter liv med 3 välkända ansikten. Får man provligga? Oj, Ska vi lägga oss tillsammans? det tycker jag är konstigt. Det känns som att jag snart målar naglarna och hänger med Edvard Törnblom. Bra bulan! Trycker på lite. Oliver ska hänga med Anders Bagge. Simon åker cross med Marcus de Bois. Jag blir sminkad.